Mis jonkes, mis aga läheb päässäs kuissa, ja takin kuissa voi tajuta päässäs maani. Jokin voi tahalla, että voi puolet nyöskä maani. Tälle mielikit. Kute killi laagidu voi jouttalas ihmin palvelusat. Ja se onkin puhuttumus olle vastidit logiikkaa karjakta lää voihti. No mikul maitil fast läht fastiden ulumahte? Tumon on fastian hebraisk. Mun kalan sijoutan tänne de muslima ja tänne. Juu, täällä tjö, tumon fastian arabisk. Jaunna? Hebraisk. Joo. No teille tjönka ulumahti ja jaunna. Wuuu! Arabisk. Manne avuti mis kille tuorastaka. Joo. Jeesus vaat rektufas. Hui farka. Siiste måltid, Jeesus. Siiste måltid med discipler. Mun attan sua gaulumahti ja Antti Niklas. Kiitos. Mun ei feistalas. On hot taste. Joo. Mi lä Danmarku dronnekanamma. Ulle mahte, mä et on fastiden. Mun on fastia möyt. Mun fastia Sofia. Ingrid, tai möyt, tai Luise, tai... Nej! Alla! Det är mun fasti! Ingrid, möyt, Luise, tai Mette. Röts vastaus lä Margrethe, nu att jag ofta skällt tjocka. Är det inte om ni gör, när ni kallar någon på namn. Helt galet. Alla! Hvor mange snakker lulesamisk i Norge? Gallis hu met julev samikiela norkas. Taas saatte tätä plus minus vihtelogi. Ja, Jauna? Kolm noi viht. Ja. Tiedä tjöde. Kahti tjöde vihtelogi. Joo, riefts vastausle sulli guhte tjöde vihtelogi. Märkselle tjöka Antti Vilken farge är cyan? Makar unile cyan. Nå, Jauna, mait on fast i den. Rox. Lyse lilla. Lähtö spillin Among Us. Ja. Det kan Ali turkis ruona varianta. Järjeft svastatus lä turkis. Natale tjogga ulumahti. Kiitos. Hvor mange søsken har Kylie Jenner? Kalle apa jeg velja lært Kylie Jenneris. Da er det her. Det er ikke stort at jeg husker mye mye. Må ha vært i den 8. Hel søsken jeg 3,5. Vihta. Kolme nite av det ganda, det var njælge. Den er alle hålueen, kun da enda lette 8. What? No, gätä lä. Mun taajat heves mennä, hä? No, istu mun taajat heves mennä. No, gätä lä. No, ei pitää lähteä Bruce Jenner mit maana, mä he joi nu tauja. Ah. Vad kallas tiden för järnåldern? Mi kohtsa du va aigodat oudal ruode aigodaga. Nä, että neillä stongille kuestikin, hatt vasti dit. Steinålder. Ja. Jauna? Bronsåldern. Ja, Ulle Mahte? Aluminiumsalder. Oj, bor i F2-sa. Mot alla bronsalder. Ja, det är så kött. Karriär. Ja! Makkar Börkut och Guri Melby, Jan Tore Sanner och Abid Raja. Kåkte du ha kåkte lagis? Finansminister, kulturminister och utdanningsminister. Statsråd. Kunskapsminister, kommunalminister, ja minister. Ja, på till er tjocka. Gås aalige päässäget. Palama sånne päivä. För till söndag, efter fullmåne i mars. 31 mars.
Rift svastaus lä aina te pala ma sa na baby. No munin do kära ole mahte. Svastaus. Ah ah. När blev den första Jonka videon publicerad på YouTube? Gås almuhuvu the worstless Jonka video YouTube. Där ler loppi och sen är snä challi. Ah, jag har odan juomla. Först stor för mjölk i advent. Ja, det är min allergi till antiniglasin. 21 december. 12 december. Ole mahti. När kommer han med dara? 4 december. Leif Chicht. Rift svastaus lä. Joulamanu kuktelogi vuostas päivi. Måte da, Mille. Enten er det så gjør jeg ikke baby en kontro. Du bare... Hvis han er ålet! Hvor kan jeg leire på? No shame. Hvor mange abonnenter har PewDiePie på YouTube? Ja. Gallis abonnerer i PewDiePie i YouTube. How's it going, bros? My name is PewDiePie! 18 million. 23 million. 28 million. Det är lite rätt att ska det eller 28 logi miljoner. Och så är det inte. Ni är allbara. Det är mycket där något vis, Jonkat. Ouch! Hello, PewDiePie, can you please subscribe? PewDiePie, please. Jag liker att köra till Karlsvando och köpa små godis och lite grann Pepsi, va? Okej. Miley dan norka barnina mahki kuulannu blokka sätjön vuhti maailmi mäsin kirvuit Fortnites. Kuokti tuhat ohtunu blokkis. Janna. Blank. Nyrox. Emil Nyrox. Rift svastatus lä Emil Nyrox Bergqvist Pedersen. Mun otan tuon kaulumahti jaartinkäsi. Mielä nämä sihkelästi se gille ed Grimstagi sihkelästi Tour de France olujegit, mutta heihti kuokti tuha näjen upplagis. Mun on västi en blank. Ole mahte. Tour de France också från Grimsta. Mun lähen västi en samma gå ole mahte. Ja, tällä ei olisikö ole mahtis käsidektä. Niin, että mun aikin main rektä. Hvordan regulerer hunden varme? Må bena regulere lugga seg. Nå ole matte meiten eller hva, Stiden? Røyter. Søvn. Svetter fra pote og munn. Nei. Ja, det er røykte. Tjokka i øynene. Poten, sånn. Mi lä Islanta aivokaupt. Reykjavik. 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 Reykjavik lä rektor. Gilei tut ank amon. Tut ank. Tut ank amon. Juri. I för juri. Tut ank amon. Tää sam eller amon. Jonna. Maiton fastiden. Han bästa en poolfarare där jag uppdager. Anton Niklas. TV-profil. Han som fant ut tut skråstreck horn. Mm. Det är egyptelers farao. Åh herre, mot hundi. När kom den första Tesla-bilen i Norge? Gås på de var Tesla-bilen Norge. Ofta jag är onnit det här. Det här är det här man gör. Plus minus 8. 25. 24. Kvekte då är jag 8. Drift svastad och slä. Kvekte då kolat man upplocka i. Nattar det tjocka. Jan. Vem vill laga pälskåper av dalmatinerna i filmen 101 dalmatinere? Gia lägg i hal i det raka ditt kåpet. Dalmatinerikon. Mun in den lägga challan. Rekta mot det kruella det vill. Blank, mun är mojte. Rätt svar är alltså när du ska kruella det vill.
Chugga olomahti gördünüz. Vad måler man i ampere? Mai mitt i det ampere. Ante Niklas. Elektricitet. Ole Marte. Ström. Ja, rätta! Det är efter mig att jag är efter. Ole Marte, någon går i bästa stund. Hej! Ante och Jon Henrik spiser Jag kör dem. Åh, den är hype, Fanta. Den är tog kvackade. Åh, fang jag den. Okej. Vad är det? Någon där? Den är något upp, stallarna. Okej. Ah, fuck it. Ja. Äsch, fan! Nej! Om jag ställer, det är inte bort. Vad är det där med Jomi? Ja. Video, nä video. Måste hit like. Subscribe. Ja, kommenter just härliga att det där kan ta gå äkta kaka bara en mani. Ja, jag är just härlig här i olmätet bara min mani. Mulla on naalpoona min tein. Ja näin! Mun leikon veiti ja täällä hirma soma kun festen rekta. Ja lei nu soma lähen päässäni.